Här borta vid gulröda markeringarna ska det vara en sån här plugg för det här lilla diket då. Så jag kommer arbeta med dit precis så här. Lägger ner alla trän och sånt som jag kan. Och så tar jag gamla högarna som har varit här på sidan och försöker dra över liksom. Så lägger igen diket så gott det går. Och sen fram hit då. Och gör en plugg. Här kommer jag väl antagligen behöva... Ja, kanske inte behöva ta ner något av träden, visar sig. Och sen är det... Ja, hela vägen ner till fyrhjulingen där som ska göras då. Men vi kör den här första biten nu i verklig hastighet liksom, så får man en liten uppfattning om hur det är här ute. Thank you.
Ja, det var det hålet. Eller hålet, pluggen. Det blir ju stora hål också där jag tar upp massor för att få tag i material som inte släpper igenom fukt då. Så jag tog ju först ner till den här packade siltleran. Översta lagret är ju väldigt hårt. Och sen blir det, där det inte är berg direkt under, så blir det lera som det har varit nu vid sista pluggarna här. Och då går det ju faktiskt att till och med smeta ut det lite grann. Ja, nej men så här ser det ut. Så det här är en utav drygt 100 pluggar i det här projektet. Så det tar lite tid. Och sen är det ju på vissa ställen så är det ju väldigt långa transportsträckor, om man säger, mellan pluggarna, där det bara är att lägga igen dikerna. Och sen kommer det bli på vissa ställen här där jag får trycka ner alla trän själv och sådär. Och det tar ju marginellt mer tid, så att det går ju bra. Ja, det var en plugg det. Tack för att ni kikade. Och vill ni se mer sånt här så har jag ju sån här timelapse-video liksom, när man får åka med en hel dag i hytten.